Varför hamnar en människa i social utsatthet? Det är en enorm fråga, eller hur? För att ens börja närma oss ett svar så måste vi zooma in, långt in i en människas inre värld. Och det är precis vad vi ska göra nu. Vi ska utforska de psykologiska teorier som ger socionomer verktygen för att verkligen förstå individen bakom problemen. Ja, visst kan man prata om stora samhällsstrukturer och det är såklart jätteviktigt. Men för att verkligen förstå måste vi börja med personen i mitten av allt. Vi måste ner på mikronivån, för det är ju där allting startar. Med de individuella egenskaperna, personlighetsutvecklingen och, ja, hela det där inre landskapet som formar ett helt liv. Okej, så här ser vår plan ut. Först, vad är ens individperspektivet? Sen dyker vi rakt ner i anknytningsteorin, alltså våra allra första formande relationer. Efter det tar vi oss an mentalisering, förmågan att förstå sig själv och andra. Sen zoomar vi ut med utvecklingsekologin. Och till sist hur allt det här knyts ihop i praktiken med något som kallas BBIC-modellen. Häng med! Okej, då kör vi. Första stoppet. Vad menar vi egentligen när vi pratar om individperspektivet? Låt oss bryta ner det. Tänk dig att det pågår ett konstant möte. Ett möte mellan din inre värld, alla dina tankar och känslor, och den yttre världen runt omkring dig. Det är i precis det här mötet, i det här samspelet som allt händer. Och om det samspelet av någon anledning inte fungerar, om det uppstår dysfunktion, ja, det är då som social utsatthet kan börja växa fram. Nu kommer vi till en riktigt tungviktare. En teori som verkligen går till botten med hur vi människor formas. För att förstå den måste vi backa bandet. Ända tillbaka till när vi var pyttesmå. Vi ska prata om anknytningsteori och en pionjär vid namn John Bowlby. Bowlby gjorde något ganska banbrytande på sin tid. Han studerade små barn som separerades från sina föräldrar och han såg ett mönster som slog honom. Barnens reaktioner, protest, förtvivlan och sen en slags känslomässig avstängdhet påminde otroligt mycket om vuxnas sorg. Han insåg att det här var något djupare än bara gnäll. Det här var ett biologiskt inbyggt behov av skydd. Våra allra första relationer är bokstavligen en fråga om överlevnad. Och här har vi ett av de absolut viktigaste begreppen i hela teorin, en trygg bas. Tänk dig en säker hamn, ett ankare. När ett barn har en sån, en vuxen som man vet alltid finns där, då vågar man ge sig ut och utforska världen. För man vet att om något blir läskigt eller svårt så finns det alltid en trygg plats att återvända till för tröst och skydd. Det är den här perfekta balansen mellan närhet och självständighet. Och vad leder de här tidiga erfarenheterna till? Jo, de bygger upp det som kallas för en inre arbetsmodell. Man kan se det som en mental karta. En karta över hur relationer fungerar, hur du ser på dig själv och vad du kan förvänta dig av andra människor. Den här kartan bär du sedan med dig in i alla framtida relationer. Men, och det här är jätteviktigt, kartan är inte huggen i sten. Den kan faktiskt ritas om genom nya erfarenheter i livet. Okej, så vi har anknytningen som grund, en trygg bas. Vad leder det till? Jo, det öppnar dörren för nästa viktiga pusselbit. Ett lite klurigt men otroligt kraftfullt koncept, mentalisering. Så vad är det här då? Jo, enkelt förklarat så är det förmågan att kunna se bakom ett beteende. Att förstå att bakom varje handling, både hos dig själv och hos andra, så finns det ett helt inre landskap av tankar, känslor och drömmar. Det handlar om att kunna se sig själv utifrån och andra inifrån. Det är ju en slags superkraft om man tänker efter. Och hur lär man sig det här? Det börjar, inte helt överraskande, med en trygg anknytning. Förmågan utvecklas när en förälder fungerar som en spegel för barnets känslor. När den vuxna kan säga saker som "Oj, vad arg du blev nu när tornet rasade" eller "Jag ser att du är ledsen". Genom att få sina känslor sedda, namngivna och bekräftade lär sig barnet att förstå och så småningom reglera sitt eget inre liv. Det här citatet från Lidén sätter verkligen fingret på det. När vi lär oss att förstå våra känslor, när de blir mentaliserade, då blir de en del av vår berättelse om oss själva. Det skapar en känsla av ett sammanhängande jag. Man får helt enkelt grepp om sitt eget känsloliv. Okej, nu har vi verkligen zoomat in på individens inre. Men ingen av oss är ju en isolerad ö, eller hur? Vi existerar i ett sammanhang. Så nu är det dags att zooma ut igen och titta på hur miljön runt omkring oss påverkar allt det här. Då tar vi hjälp av Urje Bronfenbrenner och hans utvecklingsekologiska teori. Titta på den här bilden. Den är ju genialisk. Tänk dig ryska dockor.
Du är den lilla dockan i mitten och runt omkring dig finns lager på lager av olika system som alla påverkar dig. Bronfenbrenner var kritisk mot psykologin som bara studerade människor i labb. För att förstå en människa, menar han, måste man förstå hela dennes värld. Så vi har alltså mikrosystemet. Det som är närmast, familjen, skolan, kompisgänget. Sen mesosystemet, som är samspelet mellan de här delarna. Som kontakten mellan hem och skola. Utanför det finns exosystemet, som saker som påverkar indirekt, som en förälders arbetsplats. Och ytterst har vi makrosystemet. Lagar, normer och kultur. Allt hänger ihop. En lågkonjunktur på makronivå kan leda till stress på en arbetsplats, som påverkar stämningen i familjen, som i sin tur påverkar barnets situation i skolan. Ni ser kedjan, va? Okej, det här är ju en hel del teorier. Fina modeller, kloka ord. Men hur används det här på riktigt, i den verkliga världen? Nu ska vi se hur allt det här landar i ett konkret verktyg som socialtjänsten faktiskt använder, nämligen BBC. BBC står för Barns behov i centrum och det är precis vad det handlar om. Det är ett systematiskt sätt att samla information för att få en helhetsbild av ett barns situation. Om du tittar på den här triangeln så ser du ju teorierna vi pratat om. Under barnets utveckling kommer anknytning och mentalisering in. Under föräldrarnas förmåga tittar man på deras kapacitet att möta behoven. Och under familj och miljö, ja, hej Bronfenbrenner, allt vävs samman i praktiken. Och här blir det ju glasklart. Det här är inte bara teoretiskt flum. I BBC, som används för att fatta beslut som direkt påverkar barns liv, listas otrygg anknytning som en officiell riskfaktor. Samtidigt, på andra sidan, listas trygg anknytning som en av de starkaste skyddsfaktorerna ett barn kan ha. Teorin får alltså direkta, praktiska konsekvenser. Och varför är det här så oerhört viktigt? Jo, Socialstyrelsen själva säger det rakt ut. Det här handlar inte bara om att ha det bra som liten. Det handlar om att bygga en inre motståndskraft, en förmåga att hantera livets påfrestningar och att kunna skapa goda relationer för resten av livet. Och allt det här landar i en sista stor och ganska svår fråga. Om nu människan formas i det här otroligt komplexa samspelet mellan en inre värld och en yttre miljö, var ska vi då sätta in insatserna för att skapa förändring? Ska vi fokusera på att stärka individen inifrån eller på att förändra systemen runt omkring? Det är den centrala utmaningen för socialt arbete och en fråga för oss alla att fundera lite på.